Systrarna Gunnel och Marita från Hofors är riktiga Ullareds veteraner. Ja, men gud, Marita, nej, vet inte vad han ska ha. Nej, men jag vet vad jag ska. Men trots att de är i Ullared många gånger under sommaren så hinner de ändå inte med att se allt nytt. Gud vad de bygger. Ja, fan, de har gjort om här. Ja, känner inte igen det. Nej. Här bodde vi förr, Marita. Här. Ja, ja. I stugan. Men du, nu har vi bott i en källare. Vi har bott i tält. Vi har bott i husvagn. Tält. Vilket jävla tält. Ja, ja. Men jag har bott i tält förut. Ja. Nu ska vi i hotellet. Sen får vi se. Det blir spännande. Fast det står trist och grått utanför. Fan, de har ju blommor här. Hur fan kan säga att det ser trist och grått ut? Ja, men titta på väggarna. Ja, men det är att det inte ska bli skitet. Fattar du inte det ska gå så mycket jävla långtradare här? Här får man inte parkera framför den så här. Den där skylten. Och det är inte framför porten. Och här är porten. Det är infart här. Ja, för att kunna parkera. Att man hoppar ur, det får inte parkera här, tack ska du. När fan gick du bilskola? Nu tar jag min väska här. Nej, den är låst. Ja, men jag har portmonnén alltihop det. Det är stulet så här utan pengar att handla för. Hopp! Ja, går då. Fan, vad rädd jag vart. Titta! Här är du flott, syran. Ja. Vad fan, drar inte ut sladden nu, eller? Du snackar så mycket skit. Två av de riktigt stora Ullareds-entusiasterna är systrarna Gunnel och Marita från Hofors. Har du sovit bra? Nej, det har jag inte, för du har inte sovit ljudfritt. De åker till Ullared så ofta de kan. Men idag är deras sista shoppingdag för den här sommaren. Har du, vi ska gå och titta på det här också. Men innan de åker till varuhuset ska Marita pröva sin nya upplåsbara campingfåtölj. Jäklar vad rädd jag var. Fan vad rädd jag var. Men vad fan håller du på med? Nu får du pumpa lite. Nej, jag ska inte pumpa nu för jag sitter. Pumpa nu. Nu börjar jag bli svettig. Fan håller du på att göra klä av det? Ja. Men det är mycket luft. Och det där räcker inte upp din tyngd. Det ska man ta dem på det. Men vem fan har sagt det då? Ja, nu får det räcka. Ha! Du sätter du in där så kommer du inte upp något mer. Nu är det campinglivet som det ska vara. Kan du servera mig en grogg? Nej, du har väckt mig i natt. Nej. Sportbaren för att se om Marita kan hitta, som hon själv uttrycker det, något tvåbent offer där. Ursäkta. Jo då. Tack så mycket. Du, är du ensam här eller? Nej, det är jag inte. Vad synd. Jävla väskjävel, håll fan på det. Hej, hej. Ja, inte var du ensam heller. Nej, men gud i himmelen. Det är inte klokt. Ha det trevligt. Hörru, nu får man fråga nu, min herre, är han ensam eller? Ja. Nu på dipan kvar här. Jag är singel också. Är det? Ja. Har du varit i Skottland som du har kjol på dig? Den är kanadensisk. Jaha. Kan jag få ditt telefonnummer? Jag har ingen penna, men... Har du penna? Kanske jag har. Om du syr har lust att ha en pratstund med mig. Ja, gärna. Vi kanske kan... Ta en fika en kväll. Absolut. Då har jag absolut träffat rätt person. Alltså, ja. Oj. Tack för pratstunden. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Han kommer ikväll. Får prata lite grann. Ja. Det är knappt och klart. Men gud i himmelen. Vad tycker du att jag ska köpa till dejten? Då kan du köpa skagenröra då. Marita har alltså bjudit hem Lasse på dejt ikväll och måste nu shoppa lite tilltugg och annat som hon kan bjuda på. Aptitretare. Ja, fy fan. Vad planerar ni? Jag ska ha lite godis att bjuda på dejten, förstår du? Inte den där. Och inte den. Lite banan kanske. Hur passar bananerna in?
Det tar vi efteråt. Efter klunkor. Ja, men det är inte så. Efter osten och det så kan man behöva skölja ner med bananhuvud, säger jag. Skölja ner med banan. Bananer dricker man för fan inte. Du är inte riktigt. Vad fan har du? Du dricker innan du vaknar. Åh, vad sexig jag kan bli. Vad fan gör du? Det där var jävligt bilden. Nu ska vi hitta handdukarna innan jag tappar bort vad jag ska ha. Gunnel, kolla här då, Gunnel. Jag håller på att plocka handdukar nu, ja. Kom du till dem. Fan. Tyst. Kolla här då. Men vad fan är det här då, Marita? Så. Det blir fel. Ja. Ta den här. Nej du, det är jag fan i. Fläder marmar. Jag blir så förbannad. Nu ska jag ha... Nu är det med. Nu ska jag ha locktång. Nej, sätt dig så. Locktång. Ja. Marita, ser efter minnen här. Ja, vi är den ensen nu. Nu är det... Kenny Roger. Ser efter minnen här. Ja. Du, locktången, var hon dem någonstans? Rakt över här, Marie. Var det min korridor? Jo, men står den inte där? Jag gick bara hit och tittade på klockan. Vad fan? Nu har du slarvat bort min korg. Nej, jag har inte slarvat bort. Är det någon som har tagit fel? Det kunde man ge sig fan på, vet du. Fy fan, det kunde man ge sig fan på. Du skulle ju sätta. Ja, men jag tittar lite grann. Du letar på honom så kommer du hit, man. Nu verkar jag förbannad för hon tappar bort korgen för mig. Hon syns efter, men det gav hon ju fan i. Det är stora. Var det någon som har tagit fel sig? Nu är vi på rätt ställe. Där har du lågt hänger också. Det är så fan på. Och så lämnar vi inte vårt. Nu ska vi titta på vår golvlampa hos mig. Du ser dåligt då. Hur dåligt? Fattar dåligt. Ja, det gör jag med. Nu bestämmer jag. Systrarna Gunnel och Marita är tillbaka i sitt älskade Ullared. Bland annat för att köpa nya kläder till Gunnel. Jag tyckte den var skitsnygg, ja. Nej. Men Marita, som är Gunnels smakråd, har stött på patrull. Hur går det med att göra om Gunnel då? Väldigt dåligt idag. Men skam, den som ger sig. Kolla. Oh, den där var snygg. Ja, den hittar vi snygg åt det. Och så tights till de där. Ja, jag ska ha ett svarta tights. Vad ska du ha för någonting? Tajs. Vad fan det heter. Det är tajs det här. Tajs. Som här i Narsel så syns var åt rosorna någonstans. Nej. De här är snygg. Är det strets? Ja. Ja, det jävla var det. Tanne fan. Du, nu går vi och provar. Tajs. Nej, så gud, ser ut som en gammal kärring. Du, de där då? Ja, de här byxorna var bra. Varför var de så bra? Förklara. Det är strits i dem. Vad sa du? Strits. Det är elasta i dem. Du tryck in mig i väggen! Vad fan håller du på med? Gunnel och Marita från testpatrullen ska nu pröva om dubbelduschen håller måttet. Skulle du kunna tänka dig att ha en sån här hemma? Ja, varför inte? När skulle du kunna tänka dig att använda den då i så fall? Det är en pipa. Men Gunnel... Nu säger jag inte jag är fulmun. Efter erotik kan man säga. Eller en kärlek... Men jag säger som det är jag. Ja, men efter en kärleksfull då. När man vet... Men vad gör man då? Ja, men det får de flesta lista ut sådär. Uh-huh. Lite fantasi alla människor. Nu ska du inte vara oförskämd för mig. Tyst. Gapa inte så jävligt. Man behöver inte gapa, jag fattar det ändå. Ska jag inte följa med dig till där inne? Du gör ingenting åt tills. Ge dig nu är det bra. Nej, det var inte för mig. Nej, du syrran. Nej. Den blev väl bra, den är bara dräkten. Den blev väldigt bra. Ja. Ja. Man redan var lite konstig i axelbanden så jag fick sätta
gummisnodd, annars åker du ner. Ja, han är en specialare. Ja, ska vi ha en sup nu? Jag har inte smakat på det här, ja. Vad gott. Vänta, så sätt nu. Ja, det här var ju jätteskönt. Ska du ha lite gurka? Längd på yoga. Jag tänkte äta, ja. Ja, det får du väl. Nu har du tre skivor där då. Ja. Nu. Men gud. Nej, jag ska inte ha något på ögonen eller. Ja, men du vet. Åh, oh, jävlar. Nu får du vara bra med gurka på ögonen. Nu ska jag ju hålla. Har du fått full effekt av gurkan nu? Du. Ska du ha en snurksyr? Ja, det ska jag. Båda. Mm. Till det här då. Fan. Gunnel från Hofors ska också handla tandkräm. Men innan dess har hon stannat till vid härdofterna. Tycker ni att det luktar gott? Prova en gång till i luften. Så. Jag gett ha en sån här, ja. Axel, man får inte vara så kräsen. Gunnel, hur många ska du ha? Det är 10 i alla fall. Fan. Vad händer nu? Jag tog fel. Vad är det du vill ha? Golgaten. Det, vart ska du nu? Vi ska köpa något åt Marita. Små trosor. Trosor. Det ska vara hemskt smått. Jag kommer inte hon i mig ena benen ens en gång. Vad fan, har de ingen större storlek? Extra lång. Jag har hittat på ett sving, så. Är det något du gillar? Nej, jag ser inte på mig sånt här. Varför inte? Nej, det ska jag köpa åt henne. Gillar hon det bättre, eller? Ja, det tror jag. För hon hade köpt det på mig, åt mig de här kastan. Varför då? Kör in arslet på en. Lägg upp fingrarna här. Titta vilken vacker färg. Men du ska inte måla utanför naglarna, eller fan. Vilken det. Jag försöker göra den vacker. Nej, vad fan! Men det är ju ont det, Marita. Fattar du inte det? Det var skönt att få lite behandling. Titta inte ut med ögonen, eller? Nej. Vad fan glor du på? Här. Vad är det för något? Det trutvallar sig vid läppstift. Och så brukar man göra så här som man målar. Åh. Vad har du där? Jag har en sexmask. Vad fan är det? Vad snygg du blir. Skål, nu skärpar du i dig den. Varför tvingar du i mig sånt där rassel för? Nej, du sover så gott sen. Usch, fy fan. Men nu är vi sexiga. Men ta storlek som passar då, för fan. Det gör ingenting, för nu ska alla falla av sen. Vad är det för idé att sätta på dem då? Jo, men lite trassigt ska det vara. Även de där. Nej, men gud i himmelen. Det tänker i alla fall musen.